Mora kommer med fart. Lansing Nygård finns där borta. Nu med pucken här, norrmannen. För skott. Lavainen, 1-0 för Mora. 5 minuter kvar av första. Bara en poäng bakom Gynge som är poängbäst i powerplay den här säsongen. Så Carl, han är involverad där, Karlström. Han dukar upp för det där skottet som ger 1-1. Valente öppen och där. Avslut i mål! Det är styrning på vägen. Nu har Almtuna vänt på tillställningen. Bort mot Fred Nilsson. Ljunggren jobbar den tillbaka. Karlsson, Persson finns med. Karlsson lyfter in. Persson är där och puck i mål! Puck i mål, Johan!